Skelett G, Gertrud som vi ju kallar henne nu, hittades på undre batteridäck strax för om stormasten här på styrbordssida. Så att ganska nära där vi står nu. Och det som är lite sorgligt tycker jag är att hon var så nära en lejdare. Hon låg i princip i foten av en lejdare, så att det är otroligt att hon försökte ta sig upp, men inte han. Ja. Den 10 augusti 1628 sjönk örlogsfartyget Vasa på sin jungfrufärd. Ett 30-tal personer följde med henne i djupet. Väldigt lite känt om vilka de var, men i ett samarbete mellan Vasamuseet och Uppsala universitet använder sig forskarna av modern DNA-teknik för att ta reda på så mycket som möjligt om de här människorna. Arbetet leds av Mary Allen som är professor vid institutionen för immunologi, genetik och patologi. Ett av de roligaste resultaten det är att vi har sett att den individ som tidigare kallades Gustav, som vi ser här bak, har nu fått arbetsnamnet Gertrud och en ny rekonstruktion har gjorts av Oskar Nilsson. Och det är baserat helt och hållet på att vi har sett att DNA säger att det här är en kvinna. Anna Maria Forsberg är docent i historia och forskare på Vasamuseet. Inom forskningen så börjar man nu uppmärksamma att kvinnor nog var vanligare på krigsfartyg än vad man kanske har trott. De var ju inte där som soldater eller båtsmän, men det verkar inte ha varit helt ovanligt att de följde med som hustrur och kanske också i andra roller. Kön är bara ett exempel på vad som går att få svar på genom att undersöka DNA. Även hur någon såg ut och var som person går att utläsa. Vi kan se bland annat anlag för musikalitet. Vi kan se om en person är vad vi kallar för en sensationssökare, gillar utmaningar. Man kan också se saker som huruvida en person gillar att äta koriander eller inte. Andra smakegenskaper går också att se. Vi kan se om en person har vått eller torrt öronvax. Kanske inte så där jätteviktig information, men det går att se. Vi hoppas ju att det här forskningsprojektet ska leda till massor av nya spännande resultat när det gäller DNA-forskning. Men även så gör vi nya isotopanalyser, vi har en osteolog som tittar på benen, vi tittar själva arkeologiskt, vi undersöker vilka föremål som hittades nära skeletten. Och allt det här hoppas vi ska göra att vi kommer människorna närmare. Och tack vare Marie och hennes forskarlag så har vi ju redan kommit närmare, för vi vet hur de såg ut. Och det gör ju någonting med oss när vi vet att ja, men den här personen hade blont hår eller rött hår. Det gör att vi får en ny bild av dem. De här nya resultaten håller vi nu på att jobba med och de ska bli en helt ny utställning. Så det blir jättekul för museet att kunna presentera dem för allmänheten. Projektet bidrar inte bara till ny kunskap om Vasas historia. Tekniken och metoderna som utvecklats har hjälpt till att flytta fram gränserna för vad som är möjligt, även när det gäller nutida fall. Vi jobbar jättemycket med kriminalteknisk DNA-analys och forskning kring det för att få bättre metoder och bättre upplösning av fall. Så att det vi lärt oss av de här svåra materialen, att hantera nedbrytning och skador och små mängder, det kan vi applicera direkt i vår kriminaltekniska forskning där vi kan hjälpa till att lösa mer aktuella ärenden och fall än det här.